Du får gärna sitta inne om du vill. Du får gärna vara kvar. Hej och välkomna till vloggen idag. Jurgas heter jag. Idag tänkte jag ta upp en sak som jag läste på Aftonbladet faktiskt. Och ni vet vad jag tycker om Aftonbladet. Många av deras artiklar är totalt blåsta. Det är verkligen inte en tidning som man ska ta på allvar på 5 öre, känner jag. Alltså det är så mycket skit i den tidningen. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Alltså det är liksom... Men jag råkade i alla fall studsa in på en krönika som handlade om Ebola-viruset. Som jag tyckte var jäkligt intressant. Och faktiskt satte hamman på spiken. Ett problem som jag tycker att vi har i samhället idag. Ni kanske alla har hört om det fruktade Ebola-viruset. Och det är verkligen ett riktigt... Fan vilket virus det är. Alltså, ja, låt oss säga 9 av 10 som får det här viruset dör. Och de dör inte en trevlig död. Slutskedet av det här viruset gör att du blöder ur alla öppningar du har på kroppen. Näsan, öronen, munnen, röven, penisen, överallt. Det bara rinner blod och du dör. Då är frågan så här. Finns det då något sätt att bota det här viruset? Nej, det gör faktiskt inte det. De skjutsade ju över en amerikanare som hade fått Ebola-viruset till USA där och han hade fått någon state of the art medicin och han mår tydligen bättre nu. Så att det finns ju medicin som, grejen var att det var inte färdigtestat än. Egentligen skulle man inte få prova på människor överhuvudtaget. Men man gjorde det på den här killen och det verkar som att han och till håller på att bli bättre. Så att det finns ju botemedel inom synhåll kan man säga. Men det här viruset har härjat på jorden i över 40 år. Varför har vi inte fått något botemedel förrän nu om vi ens har ett botemedel nu? Det beror på en sak och en sak endast. Det här viruset sprids och uppkommer i stort sett endast i fattiga länder i Afrika. Och det är där som själva smittan börjar. Och med tanke på att det här viruset är så extremt dödligt så de allra flesta gångerna så hinner inte smittan sprida sig speciellt mycket. För folk dör innan man har hunnit smitta en annan. Och med tanke på att det här viruset till 100% nästan härjar i fattiga länder som inte har speciellt mycket pengar att lägga på sjukvård eller lägga på nya mediciner. Så har inte de stora medicinföretagen lagt ner pengar på att tillverka ett botemedel mot det här. Om man lägger ner massa pengar på att tillverka ett botemedel så vill man ju ha folk som köper medicinen av en sen. Så att man kan tjäna pengar på det. Men det kan inte de här fattiga länderna. Så därför så tillverkas inte mediciner för att kunna stoppa det här. Men nu har vi kommit till dagens samhälle där man kan åka från USA till Europa på 5 timmar bara. Så på under en dag så kan man smitta någon i USA, kan smitta någon i Europa. Och samma sak är ju med Afrika och de andra fattiga länderna. Det går ju så mycket snabbare för oss. Vi rör oss mer och vi studsar runt på olika kontinenter mycket mer. Så nu börjar folk få upp ögonen. Shit, det här viruset kan ju faktiskt komma till Europa. Och kan ju faktiskt komma till USA. Så nu måste vi komma på ett botemedel. Som de rika länderna kan köpa in. De fattiga länderna kommer ju inte ha någon nytta av det här ändå. För de kommer inte ha råd att köpa in det. Jag tycker det är sorgligt bara. Jag tycker det är sorgligt att det funkar på det här sättet. När vi har en sån välutvecklad medicinsk värld. Så tycker jag att det är jävligt tragiskt. Att bara för att det är fattiga som blir utsatta för en viss sjukdom. Nej, då skiter man i att tillverka någon form av medicin för dem. För att man kan inte tjäna pengar på det. Jag tycker det är tråkigt bara. Jag tycker det är tråkigt. Skriv i kommentarerna vad ni tycker. Så ses vi på nästa video. Hej då! Hej! Nu var den här filmen slut. Glöm inte att prenumerera, gilla och dela. Med över 8 år på YouTube så har jag skrapat ihop över 1000 filmer. Nu kan du se några av dem. Klicka här nere för att se tidigare vloggar. Eller klicka här nere för att se en slumpvald film. Vi ses i nästa film. Hej då!